I detta halvfärdiga bostadskomplex i utkanten av den nordkinesiska metropolen Tianjin har byggandet saktat in och är nästan obefintligt. Komplexet tillhör Country Garden, Kinas största fastighetsutvecklare mätt i försäljningsvolym året innan. Men nu är företaget fast i en skuldkris som hotar att sprida sig till andra delar av världens näst största ekonomi. This country garden project was stopped after we built the framework. We got a notice from management. They haven't paid us since the Spring Festival in January. Enligt uppskattningar från den japanska investmentbanken Nomura. har Country Garden nästan en miljon bostäder kvar att färdigställa. Utvecklaren har inte offentligt bekräftat att något av dess projekt har stoppats. Men vid två projekt i Tianjin som Reuters besökte på fredagen hade byggandet helt eller delvis stoppats och arbetarna klagade över månader utan lön. Vi är väldigt oroliga, för sedan vi kom hit i maj har de bara gett oss of på 600 dollar per person. Vi har inte fått cent av andra payments. Country Garden, som tidigare ansågs vara en av de mer finansiellt sunda utvecklarna, är nu en symbol för hur konjunkturen har vänt för utvecklare. Dess finansiella problem har bidragit till den pågående skuldkrisen i Kinas fastighetssektor, som står för ungefär en fjärdedel av landets ekonomi. Och den tappar för närvarande fart på grund av nedgång i bostadsbyggandet och låga konsumtionssiffror. En investeringschef vid Centerline Property Agencies filial i Tianjin, vid namn Gao Fei, berättade för Reuters att byggprojekt var relativt sällsynta i Tianjin, men bekräftade att det fanns projekt som hade saktat ner utvecklingen. Enligt Gao återhämtade sig Kinas fastighetsmarknad något under första kvartalet 2023. Men sedan dess har försäljningsvolymerna minskat och de flesta ställenas bostadsmarknader är fortfarande i ett deprimerat tillstånd. En representant för ett country garden-projekt som Reuters filmade sa att alla registrerade anställda fick betalt, medan en annan sa att entreprenören hade lovat att betala arbetarna i slutet av månaden.